Fokus framtid är Teknikföretagens satsning på att få fler unga intresserade av en framtid som ingenjörer. Några av de viktigaste anledningarna till att det inte är fler unga som söker ingenjörsutbildningar idag är ju just avsaknaden av förebilder och rätt motivation. Och tanken med Fokus framtid är ju just att vi ska tända en gnista hos eleverna, att de ska vilja veta mer, men också att de ska få se bredden som finns. Just vad kan man bli som en ingenjör? Vilka olika typer av yrken finns det? Och vilka olika typer av ingenjörsutbildningar finns det? Och under de här 2 åren som projektet kommer löpa ska vi träffa 36 000 gymnasieelever. Vi har en turné som besöker gymnasieelever runt om i hela Sverige. Där har vi anställt unga ingenjörer som är ute och kör en workshop som handlar om att inspirera och informera om ingenjörsrollen och hur studierna fungerar på en teknisk högskola. Mycket av den aktiviteten bygger ju på inspiration men också delaktighet. Att eleverna ska få vara med och diskutera. Hur ser de på sin framtid och vad ser de framför sig när det gäller teknik och ingenjörsrollen? Det handlar om att kunna svara på frågor. Också att de unga ingenjörerna som är i klassrummet blir viktiga förebilder. Någonting att se upp till och någonting som man kanske vill bli som. De utvärderingar som vi har gjort hittills på satsningen, de visar att eleverna tycker det är väldigt kul. Men också att de går därifrån och vill veta mer. Och på något sätt ta reda på mer om ingenjörer och tekniska utbildningar. Och där har vi till exempel då vår hemsida som har den informationen där eleverna kan få ta reda på andra saker. Vi har en hemsida, fokusframtid.se, som är den centrala delen i projektet. Där kan man dels få ta del av en rad olika personporträtt på unga yrkesverksamma ingenjörer genom filmer och texter och bilder. Vi har också en databas där man kan söka på alla tekniska gymnasieutbildningar i Sverige och också alla ingenjörsutbildningar. Och där har vi kategoriserat ingenjörsutbildningarna så att det ska bli tydligare att se vad olika utbildningar faktiskt kan leda till. Guiden på hemsidan är tänkt som ett lite oväntat och kul sätt att ta reda på vilka arbetsuppgifter som man kan ha som ingenjör. Men också att eleverna ska kunna testa sig själv för att se vilka styrkor de har i en ingenjörsroll. Så det handlar väldigt mycket om inspiration och visa vad som kan vara en ingenjör. Fokus framtid består också av lokala möten med studie- och yrkesvägledare. Och studie- och yrkesvägledarna är ju viktiga ambassadörer för oss för att få fler unga intresserade av en framtid som ingenjör. De här mötena handlar om att visa på möjligheterna som finns i våra medlemsföretag. Men också förklara och beskriva de utbildningar som leder dit. Studie- och yrkesvägledarna tycker att de här satsningarna är bra. De saknar ju information och vill ha uppdaterad information på företag, på yrken i våra medlemsföretag. Men också vad är en ingenjör och vad kan en ingenjör göra för någonting? Det var bra faktiskt. Det var bra. Det var informativt. Väldigt informativt rikt. Det var så mycket som man inte visste om förut. Det som jag inte visste tidigare, det är väl mest att sortimentet är så pass brett. Det är inte bara att uppfinna utan det är allt möjligt. Jag trodde att det var mycket så att plugga för sig själv och köra sitt race. Men det var det tydligen inte. Det skulle vara kul att komma på idéer, utveckla samhället. Det skulle vara en kul grej. För jag är väldigt kreativ av mig. Tanken med Fokus framtid är ju att vi ska visa upp förebilder och att vi ska visa vad en ingenjör faktiskt kan vara för någonting. Att man visar att det här är en ingenjör och det här är en ingenjör. Med en ingenjörsutbildning så kan man bli det här också. Så att det känns attraktivt och lockande för en ung person att bli ingenjör.